Hallå allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi ska fortsätta här på Sydhaven för sista gången. Inte för evigt, men för tillfället. Jag har som sagt tagit hand om fölet som går runt här. Jag missade dock att sista gången man tar hand om fölet så kommer en liten filmsnutt som handlar helt enkelt om att fölets mamma kommer. Och fölet är väl frisk nu då. Den missar ju ni. Men den kort finns nu bara att visa att mamman är på väg. Eller kommer där. Hon står ju där. Så nu ska vi prata med Hugh, tror han heter. Sen är vi klara här. Det kommer en lite längre filmsnutt. Att nu är ranchen officiellt öppnad. Sen tänkte jag att vi fortsätter på gods Silverglade. Och det är nog allt vi hinner för denna video. Vi får se. Men vi börjar där i alla fall. Så vi sticker hit och pratar med Hugh. Jag ser ett välbekant ansikte som har kommit för att titta till vår patient, Balder. Ganska bra timing eftersom jag precis skulle friskförklara honom. En mor vet alltid på något vis. Det är dags att skicka hem vår pojke. Släpp ut honom ur paddocken. Mamma väntar. Oh, mycket XP. Var så god. Happy family. Vart är öronen? Hadda. Har ingen musik på. Kanske inte har. Trist. Får höja lite. Musik måste vi ha. Kanske inte är någon musik. Ah, ja. Det var osäkert till en början, men föl kommer att bli friskt. Han kan slutföra sin återhämtning med den som vet bäst. Oops. Ja, BRB. Sådär, välkomna tillbaka. Jag tror att mitt internet försvann där lite. Det var därför. Så vi klickar förbi det här, för det är exakt samma. Vi får se filmsnuten igen. Jag tror att det var mitt internet i alla fall. Jag stängde av det och startade igen så får vi se hur det funkar. Annars har vi ett problem. Får vi återigen se hur Balder springer iväg med sin mor. Ha det på baden i choklad. Brukar jag min kompis säga. Har ingen betydelse whatsoever, jag vet inte hur vi ens kom på det. Det är märkligt. Ah, ja. Det var osäkert till en början, ja. Att rädda ett liv är aldrig enkelt. Det är ett enormt ansvar när man tar en annan varelse, hälsa och säkerhet i sina egna händer. Och oavsett hur goda intentioner, ja. Man har, så lyckas man inte alltid. Men en återförening som idag gör allt värt besväret. Tack för att du följde med mig på den här resan, Daphne. Du har ett gott hjärta och vilja att fullfölja. Det kommer att känna dig väl. För jag har en känsla av att vårt arbete har bara börjat. Jag vet inte om det är en hint för längre fram att det kanske eventuellt kommer mer för man ska rädda. Kan man prata med dig igen? Det är nästan dags att öppna dörrarna till räddningsarrangen. Det saknas bara en sak. Vadå? Morbror Hugh! Din ranch är så fin! Sydhaven kommer bli en miljon gånger mer spännande nu. Tack, Madison. Men jag hade inte klarat det utan Daphne och alla de andra frivilliga. Jag måste få veta, Morby Hugh. Kommer din räddningsranch att ta dinosaurier som patienter? För i så fall ställer jag upp som frivillig för att sköta säkerheten. Men vet du vad? Om det dyker upp några skadade dinosaurier så kontaktar jag dig först. Och tala om frivilliga. Jag vill gärna göra räddningsranchen till ett familjeföretag. Erik? Polly? Ja, jag vet inte, Hugh. Jag vet knappt vad som är fram och bak på en häst. Du vill nog inte att jag ska vara inblandad. Du kommer från Jorvik, Erik. Det måste finnas någon hästtjänst där inne någonstans. Nej, men jag antar att jag kan hjälpa dig med juridiska tjänster. Tjänster är gratis. Och jag vill gärna börja jobba som sjukgymnast igen. Nu är det bara att utbilda... Nu är jag bara utbildad att arbeta med människor, men
du kanske kan lära mig att arbeta med hästar, Hugh. Åh, och innan jag glömmer det så har jag paket som du har väntat på. Derek levererade dig i morse. Flaggan! Perfekt timing. Nu kan vi göra ranchen fulländad. Daphne, gå och hissa flaggan och visa för världen att räddningsranchen är öppen för alla som behöver plats att läka på. Då ska vi hissa flagg. Hissa flagga. Eller bara, okej. Okay. Fancy. Ja. Räddningsranchen är redo att öppna sina dörrar. Jag har en känsla av att jag kommer att behöva din hjälp igen snart. Om du nu fortfarande vill hjälpa det behövande med kärlek och uthållighet. Tills dess, håll kontakten, partner. Det var det. Då är vi officiellt klara här. Och längre fram som sagt, när jag går upp i level och sådär, så kommer ju såklart äventyret fortsätta här. Men tills dess så ska vi fortsätta i Silverglade. Så vi drar till godset. Och ser vad de behöver hjälp med där. Och så får vi hoppas att internet inte försvinner igen. Hehehe. Där kom musiken också, bra. Då ska vi se. Analyserna är färdiga. Jag fick ett meddelande från veterinären om testresultatet på jorden och skottet från vinrankan är färdiga. Rinn ner till byn och hämta dem. Jag vågar inte tänka på vad det kommer att vara för resultat och hur bara nästan kommer att reagera. Nej, låt oss inte vara alltför pessimistiska. Iväg! Iväg! Rid med vinden. Utan transporten till Steve så orkar jag inte rida. Steve! Var är Steve? Steve! Åh gud, jag är så trött. Jag har jobbat idag. Och det tar på kraften. Då ska vi se. In i byn we go. Om ni inte har märkt det heller så har jag varit på shopping spree. Med så mycket som Zoe. Så vi sprang runt här och köpte lite kläder. Så numera är jag helt svart typ. Finns inget snyggt att köpa i level 9. Ah, ja, vilken fan. Ta du upp veterinären. Hej, är du flickan från godset? Utmärkt. Jag har provresultatet här. Jag är rädd att vinrankorna är rejält förorenade. Vin på druvor från de här vinrankorna skulle smaka diskmedel. Och marken är förgiftad av olja. Oops, det är inte bra. Det är bäst att du låter alla andra veta så snart som möjligt. Återvänd omedelbart till Judy. Du måste vara försiktig. Ged har koll på allt sånt här och vet förmodligen att testerna har gjorts. Med de ekonomiska resurser det har och är allt möjligt. Jag skulle inte vara förvånad om du visste vad vi heter och var vi bor också. Uppfattat? Här är provsvaren. Se upp för folk från Ged och på vägen tillbaka. Är det ett race eller? Nej. Vad händer om jag skulle sticka till oljegrejen? Skulle jag bli kidnappad då? Nu rider jag faktiskt tillbaka för att se hur fort det går. Eller långsamt. Eller ja. Vi får se. Spirit Charm är ju faktiskt ganska snabb nu eftersom jag har levlat han och har bättre utrustning. Så jag vill nog säga att han är ganska snabb. Inte världssnabb, men ja. He's fancy. Ja, det gick ju fort. Det var ju inga problem. Halt. Hej! Var det någon som såg dig? Från Ged alltså. Inte? Bra. Fick vi en tröja? Måste vi se. Ja, helt okej. Åh nej! Det var lika illa som jag befarade. Hur ska vi kunna berätta det här för baronessan? Hon kommer få spader. Vi får ta det senare helt enkelt. Nu behöver vi göra ytterligare undersökningar. Ditt nästa uppdrag blir att rida till oljefältet, fylla den här burken med Geds olja och komma tillbaka hit så fort som möjligt så att vi kan jämföra proverna. Oljefältet ligger norrut, precis före galoppbanan. Kom ihåg att hålla dig undan männen från Ged. Jag vill inte förlora dig.
Oj. Samla olja från oljefältet och ta med den tillbaka till Judy utan att låta männen från Get. Jag tror inte det spelar någon roll. Det var typ som i Måland att man skulle ta bort de här grejerna eller vad det. Jag tror inte att det gör någonting i serien. Kan vi stå det här någonstans? Där var det så det. Men det... Ja, det är som en plats. Jag brukar alltid få så när jag loggar in att den här lilla plätten här på datorn eller på skärmen. Ni ser att det blir två filar. Om jag klickar där nu så kommer jag ut ur spelet. Det är jättemärkligt. Tänkte inte jag på när jag loggar in här igen att jag ska... För det brukar funka att jag flaggar ner spelet så går in igen. Så försvinner. Jaja. Jajamän, det här borde räcka. Otroligt bra, Daphne. Du verkar vara en person som kan klara vad som helst. Jajamän. Okej, vi har en mycket intressant maskin här istället som Carney fick från en holländsk forskare. Jag kommer inte riktigt ihåg historien, men det är fiffig. Men det fiffiga är att den kan göra enklare jämförande analyser. I vårt fall med oljan. Det enda du behöver göra är att jämföra föroreningarna i skottet från vinrankan och med oljan från oljefältet. Hajar du? Ja, hajar. Kanske vi måste gå av festen. Jag vet inte hur jag gör den då. I do it anyway. Måste ju prata med Corny. Corny. Den här gamla mackapären spinner som en katt. Låt mig se. Ja, samma olja i båda proverna. Inte särskilt förvånande om du frågar mig. Någon måste berätta för den gamla damen vad som pågår. Det ser ut att kunna bli en bra budbärare. Säger du att du har något annat att göra? Trams. Ingen kan vara viktigare än att informera baronessan om den förstörelse som Ged orsakar hennes mark. Stick iväg. Vi är bort till vingården och berätta för henne. Varför kan inte du göra det? Du ser ju inte göra något bättre för dig. Givi. Ja, let's do it. Du igen. Vad vill du, raring? Jag har verkligen inte tid för småprat. Va? Har Geds oljefält förorenat min jord och mina vinrankor? Var det där du vill berätta? Jag visste redan det. Vad är det för nyheter? Kom inte hit för att berätta saker som jag kan lista ut med limtål. Arg. Jag glömde. Ursäkta mitt lilla utbrott. Du skulle nog faktiskt kunna vara till hjälp, Daphne. Jag har ett litet experiment som jag skulle vilja prova. Du förstår, av en synnerlig, pålitlig, anonym informatör har jag fått höra att Ged förärvat sin olje... Vår utrustning på olaglig väg. Jag vill att du rider ut till fältet och letar efter serienummer på maskinerna. Skriv ner numren och ge dem till mig. Du borde ta med dig någon. Sonja blir perfekt. Har du träffat henne? Du hittar henne ute bland vindrankorna där hon inspekterar druvor. Då ska vi till druvfältet. Det är väl här borta närmast. Det spelar ingen roll egentligen, men så länge vi kommer ner hit. Så. Here she is. Ja, det är jag som är Sonja. För så. Tyckte bara nästan att jag skulle följa med dig. Självklart. Att inspektera druvor är väldigt tråkigt, så jag gör gärna någonting annat. Ska vi inte tävla bort till oljefälten? Jo, självklart. Du ser väldigt stel ut. Do you have problems? Stelkramp. Det här var ju ingen match. Ser den inte ens längre. Oj, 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 oj.
Oj, dit. Where are you? Måste man seriöst vänta på nu? Jag möter dig. Okej, nu kommer du här. Då var vi framme. Är du säker på det här? Det är oljeborrande gubbar överallt. Vi kan bli fångade. Nej. Vi gör så här. Du skriver ner serienumren så stannar jag här och håller vakt. Det funkar, eller hur? Håll dig bara undan från den där slämmiga snubbarna så borde allt vara lugnt. Tror jag. Förresten, här har du papper och penna. Varför kan inte jag hålla vakt? Och du springer runt. Bara en tanke. Hej. Smitt bara förbi här. Excuse me. Oj. Kom igen. Ursäkta mig. Det var sista. Fick du alla? Skönt. Jag var så rädd att jag höll på att kissa på mig. Vi behöver ta oss tillbaka till godset så snabbt som möjligt. Nu rider vi. Okej. Okay. Okej. Okay. Oj, plötsligt. Det här var ju en omväg. Jag får inte bara rida rätt igen. Jesus. Vilka omvägar vi tar. Det tar ju längre tid att komma med svar. Om vi ska rida här. Aha. Måste vi vänta på det igen? Wow, du är snabb tjejen. Ja, du är lysam. Det där gick ju bra. Vi är ett grymt bra team, eller hur? Jag måste i alla fall fortsätta med mina systrar i stallet. Du borde besöka Baronessa och ge henne serienumren. Vi ses. Vi ses. Hallå raring, hittade du Sonja? Utmärkt. Och mina serienummer? Imponerande. Mycket väl utfört. Jag kanske kan använda dig för andra uppdrag i framtiden. Det du gjorde idag kan visa sig vara oerhört användbart i vår kamp mot Ged. Tack så mycket Daphne. Det du gjorde idag var riktigt hedersvärt. Bara lite sak till rara du. Ta det här brevet med serienummer och lägg det på brevlådan precis i infarten till godset. Det är till min son Aaron som jobbar in i stan hos rådet. Han kan ta reda på om det är något skumt med oljeborrningsutrustningen. Jag har en bestämd känsla av att det inte var en laglig affär. Ja, vi sticker och lämnar posten. Okej, vi ska prata med den. Brevet med serienumren ligger nu på lådan och kommer snart att vara i händerna på baronessans son Aaron vid rådet. Det var det. Och nu har det dykt upp ett nytt utropstecken här. Vi ska se. Ska vi börja prata med henne? Ska vi göra? Eller prata med någon? Vad är det vi ska göra? Aha! Det är en häst här. Vi pratar med hästen. Den här hästen ser bekant ut. Har inte du sett den någon annanstans? Den ser väldigt speciell ut med den där blanka svarta håren och stirrande ögon. Jag får kalla kårar bara att titta på den.
Vänta, det märkliga skenet. Det är samma mystiska sken som du såg när den maskerade ryttaren kom till Måland och stal Thomas lagfart i stallet. Du måste fråga någon vem som äger den där hästen. Och här har vi någon som vet vem det är. Vad? Kan? Det är Sabines häst. Hon står där borta. Hon är ganska ny. Hon kom hit för en vecka sedan. Jag minns att Linda visade runt henne. Det måste ha varit på hennes sista dag. Jag undrar vad som hände med henne. Linda är borta. Om hon var ute och red igår natt. På Måland. Jag har ingen aning. Fråga henne själv. Märker inte det smura märkligt tycker du? Rida mitt natten. Ja. Märkligt. Alltså var vi inte mitt natten ändå när vi var där? Vi frågar Sabine själv. Vadå? Jag har verkligen inte varit ute och ridit mitt i natten. Vem är du förresten som tycker att du har rätt att köra med någon korkad utfrågning? Ursäkta? Vad försöker du antyda? Att jag var i Måland? Vad skulle jag göra i det patetiska tomtelandet när det finns 7000 gånger bättre ridspår här? Vet du vad? Du behöver lära dig hur man uppför sig bland folk. Du uppför dig ju som att du var 5 eller något. Snälla, sluta upp med bebispratet. Och nu tänker du fråga mig om ridspåret, eller hur? Du är verkligen helt otrolig. Lämna mig i fred. Om du är verkligen desperat kan du bråka med någon annan. Stallflickorna till exempel. Jag är säker på att de längtar efter att få höra vad du har att säga. Då vänder vi och går tillbaka. Ridspåret. Känner du inte till det? Det ligger där borta. Prova om du vill. Jaha, var det där än? Då pratar vi med tävlingen här då. Och vad är det tävlingar? Nu är det slutet. Hej, vill du prova ridspåret? Kom igen, jag tittar. Jag heter Pauline förresten. Det är ju 3 tävlingar här, men jag tror att man bara får en till att börja med. I think, I don't know, maybe. Det här är ju ganska enkelt. Jag tror inte jag har koll på alla genvägar, men någorlunda bra. Finns ju många videos på YouTube, sådana som har gjort alla tävlingar och visat alla genvägar. Jag har ju spelat sedan 2012, så jag har ju koll på alla tävlingar. Jag kan alla tävlingar utantill. Så jag har ju lärt mig alla genvägar, nästan alla genvägar utantill. Utan att hjälpa på YouTube. Vissa gånger har jag behövt gå in på YouTube. Förstår fortfarande inte såna här tävlingar. Där det står att de har fått typ under en minut på vissa tävlingar. Och det är helt omöjligt för en själv att få under en minut. Även fast man har bästa hästen och levlar och bästa utrustningen. Så det är fortfarande helt hopplöst att få under en minut liksom. Men jag har hört mycket att det är många som använder en speedbug. Eller något, jag vet inte. Ingen aning. Men det är lite surt. Eller om de kan ge vägar som en själv inte kan. Det vet man inte. Vilket fall som helst, det här är slutet. Och jag tänker inte tävla den här igen. Absolut inte. Bra ridspår, eller hur? Jag är ganska stolt över faktiskt. Jag menar, det är inte mitt eller så, men det är schysst att kunna rida på det. Jag har provat en hel del andra spår och det går inte att jämföra med det här. Jag vill inte verka snobbig, men jag är väldigt tacksam över att det här är mitt ridspår. Som jag babblar. Kunna trappas i vilket fall som helst. Vi ses, Stephanie! Och då dök den här tävlingen upp här, ja precis. Men vi ska inte göra det, utan vi ska prata med Sabine igen. Det där var fantastiskt. Jag tänkte på vårt samtal tidigare och det känns inte som att det började så bra. Som nybörjare här känner jag mig ganska, eller känner mig kanske lite osäker. Skulle det vara för mycket begärt att fråga om en tjänst? Kan vi inte göra ett nytt försök att lära känna varandra? Okej. Okay. Vad heter du nu igen? Daphne? Hej Daphne, jag heter Sabine. Kan vi vara vänner? Nej. På riktigt? Tack. Vi kommer att ha så mycket roligt tillsammans. Jag är verkligen glad att vi fick det där att fungera. Så vad gör du nu? Du känner händelsevis inte just i månaden. Gör du? Häftigt.
Jag har ett brev till Justin från en typ okänd släkting. Han behöver få det. Men eftersom jag inte känner till området utanför godset tror jag inte att jag skulle titta tillbaka hit om jag redan vilse. Du hittade Måland, eller hur? Rid dit tillsammans. Nej, det går inte. Jag kan inte visa mig där. På grund av min status. Jag måste hålla mig till lite finare områden. Du förstår säkert. Snälla, rid till Måland och ge det här brevet till Justin. Vi sticker. Men vi tar transport. Jag rider inte. Förlåt. Då ska vi se. Ja men du, jag bor ju i Måland. Det där var nästan onödiga pengar. Herregud. Så får det inte gå till. Och Justin står ju inne här. Hallå där. Det var länge sedan. Ett brev till mig. Från vem? Kul att höra att det går bra på godset. Känner ingen press att komma tillbaka hit om det inte klarar sig utan dig. Enligt vad jag har hört behöver det all hjälp du kan få sedan Linda försvann. Ja, då öppnar jag väl brevet. Ska vi fortsätta? Jag tycker. Vänta, det här är... Oj. Jag vet inte vad jag... Vet du vad? Jag måste sticka direkt. Det här brevet, om det står det sant. Jag kan inte stanna. Du måste berätta för min far att jag ger mig ut på en resa. Det är min farfar. Det är verkligen väldigt viktigt. Eller det är verkligen väldigt viktigt. Berätta för Thomas nu. Kan du göra själv? Spännande! Jaha, du var här ute du. Ut och rider. Det här blir ett långt avsnitt, säger jag. Jag vet ju vad som kommer hända och jag känner att jag kan inte sluta. Vänta, vänta. Vad säger du? Hans farfar? Åh nej! Det kan inte vara sant. Snälla, säg att det inte är sant. Justin får absolut inte träffa sin min. Det här är dåligt. Riktigt dåligt. Oops. Ja, det var inte så bra. Ja, i vilket fall som helst så får vi fortsätta en annan gång. Jag får se om jag fortsätter i nästa video eller inte. Vi får se vad jag har planerat. Vilket i alla fall som helst så får ni gärna tumma upp videon om ni tyckte om den. Lämna en kommentar om ni känner för det. Glöm heller inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och som alltid så får ni ha det så bra. Hejdå!